Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Välkomna till ett trevligt avsnitt utav Let Me Know-podden där vi ska börja med en ny serie som vi kallar för Kiss Vision, och vi kommer prata om Kiss visuella del, och då är det att vi kommer titta på videosarna och kommentera videosarna och diskutera lite fakta som vi har hittat. Det är inte världens lättaste att hitta fakta och det kanske finns lite faktafel. Men vi hoppas att det mesta stämmer i alla fall. Men vi kommer prata mycket om känslorna som vi själva har för videorna. Och vi kommer titta på videon och sitta och kommentera som vi gjorde under live-videon. Som ni kommer ihåg med Animalize, vi sitter och pratar om vad vi tycker och sånt här. Så att det är lite spännande. Vad tycker ni om det, pojkar? Att vi ska få ha hallucinationer, det tycker jag om. Jaså? Det var länge sedan vi hade hallucinationer. Varför skulle du ha det? Ja, men det är så nu för tiden när man tar reda på saker, då får man vara beredd på att det inte är riktigt sant. Och med nysvenska så kallas det för att man har AI-hallucinationer. Sen om det är vi som har dem eller om det är AI eller kanske till och med våra tittare som har hallucinationer, det vet inte jag. Det får någon annan reda ut. Tack för den info, Bernt. Varsågod. Någon annan som har någonting att komma? Nej, men det är väl kul att se, för det är ju liksom, ska man säga, innan de slår igenom. Ja, för att, ska man vara ärlig så är väl det alla våra vänner som inte är Kiss-fans säger till oss, ja men det är ju bara sminket. Ja. De kan ju inte spela musik. Och hittills har vi aldrig pratat riktigt om sminket och det visuella. Ja, ibland i vissa konserter. Men inte annars så himla mycket. Och det är det vi ska göra nu. Prata om det visuella. Menar du, Marco, att om man har smink på sig så spelar man bättre gitarr? Är det det som du säger? Nej, då är man inte bra enligt. Det fick jag höra när jag var liten, när Kiss inte är bra. Och det är därför de sminkar sig. Det är en gimmick, det är en fluga. Det kommer försvinna som internet och allt det här. Men Marco, Ines Usman. har du koll på att det kommer bli 17 avsnitt i den här serien? Ja, det blir det säkert, och det är jättebra, för det är så man skaffar content och alla undrar vad hittar de på alltihopa ifrån. Precis därför, bra räknat, Roger. Det här är ju lite grann som när vi hade Kiss i Sverige-serien. Den kan vi ju inte fortsätta med därför att Kiss turnerar ju inte längre. Och vi trodde ju inte att den skulle bli så lång. Om vi hade räknat från början så hade vi förstått att den blir jävligt lång. Men det tänkte vi inte på. Jag tror också att har vi konceptvideorna från Peter och Ace också, så blir det 6 avsnitt till. Ja, det kan vi väl lägga in som bonus sen. Det är sånt som Daniel brukar älska när det kommer de här udda videosarna från män som han inte är riktigt förtjust i. White Tiger. Men Kiss i Sverige, vi har faktiskt fortfarande, det här tjatar jag om, för en vacker dag så händer att någon dyker upp och säger jag kan prata om det. Och det är Kiss i Lund 1976. Var är ni alla 2005? Har inte vi pratat färdigt om 76? Nej, det har vi inte, för vi har den konserten kvar. Jaha, okej. Ja, då får vi Lund 76, vi anropar allihopa där. Och vet du vad, Marco? Och då ska ni ha varit där. Inga så här att man hittar på att man har varit där. Det är jag inte intresserad av. För det är som Gröna Lund, det var väl 200 000 där. Minst. Fast det var 1,5 miljon när man börjar räkna allihopa. Ja. Det är väl samma med Bob Marley där. Det var väl 1 miljon och så Bob Marley på Gröna Lund. Ja. Vi ska resa tillbaks till 75. Ja, det är året efter. Ja, det är första promovideosarna som Kiss gjorde. Och det är väl de första officiella inspelningarna man gjorde på video. Och då räknar jag inte konserter eller något sånt där. Rena och inte Hotter Than Hell-reklamen, för det var reklam, Bernt.
Jag såg att du var på väg att öppna där. Det var reklam. Det var ingenting annat än reklam. Hottest band in the world. Det finns mycket att berätta om de 12 minuterna som man inte har fått titta på. Men det här är de 2 första konceptvideorna från en skiva. Ja, men vad fan var sån då? Ja, och det här är ju tiden före MTV. Oh ja, Ja, många 10 år år. före. Ja. Ja, det är lite häftigt. Kan ni låtarna? Ja. Come on and love me. Vet du vad, Marco? Jag trodde du skulle fråga, kan det låta som dem? Och så bara, Nej, tvärflöjten behåller du till Trollhättan. Heavens on fire. Nej, Jag det var fel, Johan. hörde Heavens on Fire på radion idag, det är alltid kul. Ja, men man blir glad varje gång man hör den i bilen. Det är ju fel låt för fan. Ja, jag bara tänkte. men om ni pratar om Chi så kan jag säga att jag kan för sist på den bollen, Ja. men att det är en Doors-låt. 1:12 in i, jag tror det heter 5 to Solot, 1 eller ja. någonting sånt. Ja. Där är riffet från Chi. Och jag varit så här, vad fan, har de snott det av Kiss? Ända tills jag insåg att Doors var ju innan Kiss. Ja, du missade det, Bernt. Ja. Så Det är den som var- vanligt, Bernt har missat mycket så jag undrar Ja, om men han det har är gjort det. garderoben. Hur Vi är vet det med ju dina Kiss-kunskaper egentligen? Är det Ja, som Det finns ju de som tror att den här Månsson kan ju ingenting. Men sen kan jag ju faktiskt säga att jag vet mer än vad vissa andra tror. Ja, det är bra. Komma här. Men nu återgår vi till då Come on and love me och Rock'n'roll all night. Det är 2 klassiker. Ja. Eller hur? Ja. Och de är ju från albumet Dress to kill 75. Men de kallas i samlarkretsar för Alive Promotion. Mm. Ja, Ja, då kan man väl säga att... Det ligger väl inte helt fel egentligen med tanke på att Fast den första är väl inte riktigt så mycket Alive-känsla. Det är Nej. mer som en vanlig video. Medan den tiden andra är ju mer Alive då, tycker jag. Men är inte tiden precis mittemellan om Dress to kill och Alive? Jo, det är det. Jo, för man spelade ju in första tejpen spelade man in i Cobo Hall den 16. Så att det är ju, Dagen efter videoserna. precis. Tänker dig Så det. att det Sen är övade ju här. det är ju början och så tog man ju även kort för framtiden. Sen var det ju som så här, om vi går tillbaka till den här tiden som var 70-talstiden, då var man ju väldigt noga med att kläderna satte man ihop med ett album. Och då förstår jag att man pratar om Alive-kläderna, Destroyer-kläderna och så vidare. Och då är inte det här Dress to kill-kläderna, för de hade ju inga... Nej, de kom ju lite senare där, de kläderna. Ja. Ja, faktum är ju att Detroit var ju första gången de hade sina nya kostymer. Så att jag vet inte om det är i samband med de här videoshooten som är första gången de har ändrat kostymerna. Ja, det kan det ju vara i sådana fall. Fast de hade ju de här svarta spikarna som Roger hänvisade hårt i en podd här att det var spikar. Ja, men det är ju inte jättestor skillnad, men Alive-kostymerna är ju lite annorlunda och de lanseras i samband med den här Detroit. Ja, för då blir det helt plötsligt silverspikar, de här silvervärderade sakerna. Ja. Och Detroit var väl en av de första konserterna som den sålde ut. Det var över 12 000 pers där. Om man tittar lite tillbaka där så spelar de ofta för 1000 till 2000 pers. Men i Detroit, som vi alla vet, där breakar de ju hårt. Ja, det är ju knegarstaden. De visste vad det var för någonting. Ja, det är precis som Daniel säger. Den 11 maj spelar man ju i Boston. Det var sista gången man spelade med Hotter than Hell-dräkterna. Ja. Så att det blir premiär för Alive-dräkterna. Ja. Och det här är ju intressant när ni faktiskt bekräftar en sak som jag har hävdat i många, många år. Att Kiss var ett band för knegarbarn, helt enkelt. Ja. Oh ja. Vad Och, menar du med det, att det var ett knegarband? Menar du att det är något annat idag? Ja, lite grann då. Är det För nu blir politikern som kommer fram här och tycker Nej. inte att det är ett knegarband? Nej. Ifall vi säger som så här, om vi jämför med att gå på Kiss-konsert på Gröna för 15 spänn, 76, Ja. med att åka till Las Vegas för 26, 40 eller 55 000, då måste du ha en helt annan plånbok för att ha råd med det här. Ja, fast det var lite det. du tjänar ju annorlunda också. Jo. Och sen kan du ju inte räkna Las Vegas, för Las Vegas är en specialkonsert. Det är ju ingen vanlig konsert, Bernt. Nej, så kan det vara. Nej. Men därför så är det väldigt bra det här som anordnas nu i Trollhättan. Väldigt, det är bra. jättesnart. Ja. Därför att där så kan man åka som den knegargrabb som man är. Och man har råd att träffa sina knegar-Kiss-kompisar. Fast konserten dagen efter videoserna är ju speciell.
Det är enda Ja. gången de har startat konserter med Rock Bottom. Det är Jaha, härligt. oj. Nej, men ska vi titta på videorna här så att vi kan börja prata om hela Absolut. det här dräkterna, hur de ser Får jag ut, bara- eller visuell och allt det Får jag här. bara fråga innan vi börjar. Ni som ska åka till Trollhättan, har ni packat era packningar? Har ni grejerna Nej, med? ja, det är så gott som packat. Ja, bra. Mm. Det gläder mig. Ja, Jag har en liten ja. röd väska med mig. Mm. Det blir det blir en lång resa för mig. Börjar på fredag kväll vid 7:45 och jag är nere i Trollhättan på lördagen. Var det kring 12-snåret. Då är det precis innan det öppnar Det var då. ett jävla massa byten. Och sen från Ja. Göteborg central så får jag tydligen åka buss ut till Trollhättan. Så att, men det är ju Det kan man, trevligt. det kan Ja, man då. göra. så får vi se vilket skick man är i. Jag har Ja, ingen, du jag har- kommer vara i så fint skick så... har ingen sovvagn i alla fall, men jag får väl sova på stolen. Ja, så har vagnen. du kan inte sova. Aj. Nej, det fanns inte. Och så Nähä. vad hade jag? 4 byten, byta tåg. Alltså vad är det som har hänt med tåg? Ja, det är ju konstigt. Sverige. Och så vill de att man ska åka mer tåg och så är det är Ja. svårt det där. Jag åkte tåg till Köpenhamn för en månad sedan och tågen var inga problem. Men de här ersättningsbussarna, de var ju sena och sega. Och vi hade bråttom där till ett tåg. Och så stannade bara bussen och så frågade ju någon, varför stannar du? Nej, min tid har gått ut. Jag får inte köra längre. Men vad fan, jag har ju skitbråttom. Alltså Ja. mitt tåg går om, var ju någon som blev upprörd där. Ja. Jag får inte köra en meter till. Men det kommer en annan chaufför. Ja, när då? Nej, hon kommer väl på 20-30 minuter kanske. Så bara, folk blev ju flygförbannade. Ja, såklart. Tågen hela vägen här uppifrån, det var inga problem. Men så Nej. fort det blev en buss, då Ja, var de det där problem. bussarna är inte mycket Ja. att hurra för. De är eländiga tycker jag, bussarna där. Men vi kommer åka till Skövde. Och där kommer vi byta till buss och åka buss 1 timme tror jag. Eller vad det var, något sånt Ja, där. just det. Så att det är inte så farligt. Så Så att får vi har man bo trevligt. på, vad hette det? Hotell Oscar, va? Var det den som var 50 meter från... Ja, där hade jag bokat Ja, där rum. är Bernt och jag också. Så att det blir mycket efterfester. Det blir groupies. Ja, då får du ta dem i ditt rum med Bernt där och ha möte med Bernt. Vi kör Bernt. Ja, jag orkar inte med sånt där. Det är lugnt. Fruntimmer går bort. Ni får gå och titta och se om det är som ni tror att det var. För jag vet när jag försökte att göra om det här nu uppe i vad heter det? Mora, Dalhalla. Falun, Dalhalla. Gränna. Uppe i Dalarna i alla fall. Ja, vad fick vi på rummet? Ingenting. Jag fick Marco. Marco är trevlig. Han fick Ja, klä det ut räckte väl gott och väl. Du sov ju på en gång ändå. Ja. Så här. Va? Ska vi titta på videorna nu eller? Nu ska vi titta på videos. Nu Ja, får ja. Bernt lugna ner sig där. Nu ska vi se här vad vi hittar. Kommer det då. någon video då, Marco? Om du är snäll så kommer det. Bara då. Ja. Om Daniel Det- är snäll, kommer det något Aha, då? har ni fått upp den nu? Ja då. Nej, jag vet inte. Ja, nu sätter jag på här då. Vem ska vi sätter se. du på nu då? Videon. Ja, Det är får bara vi- en massa får vi snusk klippa. hela Kommer det? tiden. Ja, så flickan. Hör ni något? ja, lagom. Jag hör er. Ja, just Jättebra. det. Det var ju så här det började. Ja. Det är riktigt snyggt det där tycker jag. Ja. Men de ser ju inte så farliga ut. tycker Det är lite roligt att Ace Frehley spelar den där snutten, för det där är väl en av de få som Paul Stanley har gjort solslingor. Den där första där. jag. Jaha, Gene är igång som attan. Och så den här enormt stora basen som Gene använder. Ja. Ja, men det är häftigt. Peter Criss ser tuff ut alltså. Ja, han ser taggad Han ut. ser jävligt tuff ut. Jag Och sen har har tänkt ju- på den där ljusstaken på scen. Undrar hur många gånger den har ramlat. Ja, det har nog hänt. Och sen får ni tänka på hur många olika videor eller dokumentärer om Kiss har inte den här och nästa varit med i. Fast väldigt snabbt klippt. Undrar om de förstod vilken grej det var att spela in 2 sådana här videor. För de gick ju att använda så fort det var något litet tv-inslag eller så. Om det var smart från början eller om det var en turträff. Det finns en sekvens i den här. Här, ser du? Det står några framför scen med
Och sen står det en kamera där nere. Ja. Ja, titta här då. Oj. Det här är fina grejer det här. Tänk om man hade fått se det här när man var liten på tv. Där har man ju kissat på sig. Jag tycker den där loggan är så jävla snygg. Alltså den där gamla med lamporna. Ja, Ja, den är enkel men väldigt snygg och stilren. Ja, precis. Den borde de ha. Jämfört med den som var på Asylum. Hot in the Shade och sådär. Fy fan. Och så fick de in det där att han... Fire breathing. Ja, de fick in elden. Ja. I Come On and Love Me. Det är bra. Ja. Titta, nu får han sjunga också. Jag har en liten fråga. Varför har Gene aldrig plektrum på videos? Jo, han har ju sagt det faktiskt. Ja. Och det beror ju på att han tycker det ser coolare ut. Ja, Det är fan, egentligen här bara har ingen därför. plektrum. Nej, han har ju inte det. Han har ju aldrig, om du kollar Domino och Unholy på 90-talet. Forever-videon har han väl. Ja, men då ska det ju vara lite mjuk och soft. Men ska man se cool ut, Men här- då kör du sig. Han hamrar ju bara för fullt. Han kan ju inte spela med fingrar, utan han bara kör. Men det är ju väldigt mycket publik här. Här måste ju pojkarna börja känna att det händer lite grejer. Ja, verkligen. Alltså, är det inspelat i publik- Cobo Hall så var det ju över 12 000 pers helt utsålt. Men publik, det fanns ingen publik när de spelade in videorna. Det är nog inklippt. Ja, Men spelar det någon Det roll? är ju live-video, det är ju klipp från det är ju- något annat emellanåt. Alltså de hade ju rehearsals 2 dagar innan konserten. Jag vet inte om det var i samband med det de spelade in sig själva. Och sen publiken från livekonserten. Men det är ju känslan som vi pratar om. Det är inte Ja, hur ja. det var på riktigt. Nej. nej, och För sen, eftersom man spelar basen med fingrarna så förstår man att det är ju inte framför publik. jag hade fel här. Jag sa ju att Gene hade de här med silvergrejer. Det har han ju inte. Han har ju de svarta nej, piggarna ja här. det har han. Ja, det såg jag nu. Det är svarta piggarna han. Som ingen har reflekterat på utom jag tydligen. Ja, där har han ju Ja. de svarta. Vad har han på live-konvolutet? De kanske är svarta. Är de svarta piggarna? Ja, men är de inte vita? Är de inte silver på Hotter than Hell? Alla Nej. tittare har plockat fram Ja, sina det där kommer live-plattor inte och ihåg kollar vad nu. det var. Ja, i slutet på den här videon så är det någon som håller på med en stor ballong också i publiken. Ja, just det. Titta vad mycket folk. Ja. Och det är äldre publik också. Som får sitta ner. Jo, men det är ju... Det är ju Där har äldre du ballongen. ungdom. Ja. Titta. Det är som på Dalhalla. Yes. Fick du med någon ballong från Dalhalla? Ja, 2 stycken. Ja, härligt. Där har vi sett dem nu. Vad fort det gick. Ja, det gick. Ja, men då är ju podden klar då. Då var vi färdiga. hej då. Men tänk om vi hade fått se de här videosarna. När man... Han har ju mörka... Har han mörka piggar på Alive? Ja. Ja, men om du kollar en Hotter than Hell-bild då, är de silver på dem? Ja, men Hotter than Hell så hade han inte den här dräkten. Då Ja, hade men han alltså då- om vi kollar, när hade han silver? Dress to... Fan, hade han silver det på? kom sen senare. Senare. På Är det turnén. ännu senare? Okej. Ja. Så var Jag vågar- För jag misstänker att de där spikarna inte är mjuka. Ja, du har ju fått för dig att det är spikar där. Det är Ja. ingen som riktigt har vågat säga emot dig heller där. Om det är spikar eller inte. Men det spelar ingen roll. Det ser Men jäkligt coolt ut. den här videon då, tänk när man fick se den. Så vi börjar här. När fick Bernt se den här första gången? Jag trodde aldrig du skulle fråga, Marco. Det är nu det blir roligt, måste jag säga. Det här är på fanclubstiden. En tid för väldigt, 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 väldigt länge sedan. Då alla skulle få titta på Kiss i Japan. 55 minuter, 16 mm format. Fan vet om det ens var stereo. Det här var på kåren i Vilken Stockholm. spelning från Japan var det? Ja, 77, den va? mest välkända utav dem. För jag vet, då visste vi ju inte att det fanns. Då visste vi inte att det fanns fler. Vi trodde Nej. att det bara fanns en. Och det var ju den som spelades in 55 minuter lång. Men då kände EMI, fan, vi har några till videor vi kan köra. Vi tar allt. det var ju bra. Det var de här låtarna. Och sen var det den här nu som någon sa att den här får absolut inte nämnas. Så jag gör det. Hotter than Hell, reklamen. Den kördes också.
Den här korta versionen. Ja. På bioduk? På så mycket bioduk det går. På kåren, alltså kårhuset i Stockholm. Men var det en projektor som körde den här på den tiden? Ja, eftersom det var 16 mm som man körde. Men duken var ju otroligt stor för... Vad häftigt. Och vi satt allihopa på golvet. Kan ni tänka er, sitta på golvet och titta på Kiss? Men kåren, vart inte det glädjehuset sen? Det är samma sak. Det är bara att glädjehuset är det är ungefär som någon som hyr ett ställe och så döper den till någonting. Och var låg kåren och glädjehuset då? För Holländargatan i Stockholm. Ja, tack. Jag har till och med gjort, på den tiden som jag körde själv, så finns det ett avsnitt som handlar bland annat om hur det såg ut i kåren. Och vet du när det var, Marco Rovinen? Nej. Det var samtidigt som Kiss Army Sweden var och träffade Car Jam. På, vad är det den heter? Det här stället som ligger borta vid Skanstull där ni var och hängde. Nej, inte så långt ner var vi inte. Det var vi var i en studio. Jag får mig ni var utomhus, eller åtminstone bilderna ifrån. Ja, det var på innergården. Ja. Det var en studio, så var det innergård där. Så. Men glädjehuset, var det inte där de körde Heavens of Fire när jag var liten? Jo. Ja, det var det. Därifrån. Ja. Men har inte du varit på glädjehuset? Jo, det har varit, jag kommer inte ihåg adressen. Jag har varit där. Ja, för Såg du du såg inte väl Wasp där Wasp 84? där? Jaha, Nej, så men jag vill bara veta att Bernt skulle säga adressen, för jag kan inte adressen. Så därför jag ville att han skulle säga det. Ja, men Holländargatan i Stockholm. Hur svårt kan det vara? Det är inte jävla lätt. Och jag var där först. Och sen har jag faktiskt varit med och vara konsertarrangör 1981. Jag var del av en liten närradiostation som heter Heavy Metal Heaven. Där Anders Tegnell på sin tid fick dra i alla tåtar som man kunde för att helt enkelt visa Heavy Load, Attack, många andra band som finns inspelat. Men du Bernt, en fråga till dig då. Ja. Du som har jobbat en del med Anders Tegnell, vad var hans främsta förmåga? Han ger ett spännande intryck när man stöter på honom. Vad var det han var bäst på? För han lyckades ju verkligen komma fram i musikvärlden. Jag tror att det handlar, om jag får tro vad han kommer att säga, så kommer han säga att det handlar om timing och tur. För att efter att Heavy Metal Heaven lades ner, alltså närradioprogrammet som jag var med fram tills det var 1 år kvar, och då öppnade jag eget någonting som heter Rock'n'Roll Fantasy. Men när det gäller Tegnell och de som var kvar, då var det så att då hade Anders sett till att hålla sitt namn ajour hela tiden. Så att en dag så ringer upp en tv-producent till Anders och säger: "Tja, vill du göra tv?" Det är inte med Sivert Öholm, det är inte den grejen? Nej, det är inte det här. det utan då kommer ett program som heter Norrsken. Ja. Och då har ju Tegnell under de här åren harvat hur mycket som helst och intervjuat artister. Och sen har det funnits den här, vad ska jag kalla det för? Ibland då när man träffar en del journalister som artist, där vad jag har fått berättat, så känner man ju ändå liksom att det är connectat, att det är trevligare. Därför att de här reporterna som Tegnell, Jörgen Holmstedt och en del andra, Carl Linnaeus, de har ju läst på. De är intresserade utav artister. Jag tror att det var det handlar om för Anders. Men kan det inte ha att göra med också det att man tycker om artisten? Att man har passionen för artister, för att om man gillar det man ska intervjua, så är det ju alltid lättare än att intervjua någon som man inte har ett hum om. Det kan ju bli väldigt svårt. Och man sätter sig in lite lössläppt i det hela bara. Och det är ju inte samma sak om du har passionen för någonting. Nej, så är det enklare. Helt sant. Och jag kan ju bara säga att under den här tiden, 82 fram till 85, jag intervjuade ganska många, fast inte musiker, utan jag intervjuade skådespelare, och det är en helt annan grej. Vissa är jättemycket här och de vill prata om sina filmer eller saker som har hänt under inspelningen, och så finns det de som är bara nej. Ja, men så är det väl med alla vissa är duktiga och andra inte. Och sånt där. Och sen beror det ju på den som frågar hur öppen man själv är och ställer intressanta frågor lite. Jag tror att det hänger mycket på det också, hur man är som... Jo. För jag är ju
det här har väl alla journalister varit med om någon gång. Jag vet bara att när jag har då haft eller gjort radiointervjuer har man fått en kvart och sen så står pressen bredvid och artisten säger de får vänta, det här var så roligt. Jo, men men när ni ändå fick se det här på bio då, hur var känslan då, Bernt? Folk skrek hysteriskt i salongen. Hysteriskt. Men du då? Hur du då? Men jag är lite så här tystare, finare. Jag är mer så här bara, yay. Gjorde du anteckningar i något papper samtidigt som du såg på dig i sådana fall? Nej, jag gjorde inte det. Och det här, det intressanta också då med den här visningen på kåren var ju att dels var det EMI som hade filmerna och de tyckte att det var tråkigt att inte SVT eller Sveriges Television ville visa de här. Och jag vet att jag tjatade på dem och frågade, vad har ni för någonting? Det var ju så kul liksom för att vi kunde ha en filmvisning tillsammans. Och det var ju det vart. Dels hade de annonser i Expressen och sen så de som var medlemmar i det som då hette Kiss Fan Service, de fick ju gå gratis. Det är häftigt. Och så fick de se något. Men när kom den första gången på tv då? Det var då jag såg den första gången. När var det? Vilket program var det? Jag kommer inte ihåg, men det var bara en snutt av Come On and Love med en typ 15 sekunders snutt. Och det var det är det här jag pratar om, att de där två har ju använts till allt. Ja, kan det vara Norrsken? Nej, det var tidigare. Om det var Norrsken så fick vi se massvis då. Ja. Det var ju Anders med där och styrde. Men var det bara en liten snutt vi fick se? Det var en jätteliten, typ 15 sekunder bara. Vilket jävla program var det som var så elakt? Ja, jag kommer inte ihåg. Vänta, nu får jag testa det här på er. Jag vet att det gick, jag tror att det var julen 80, så gick det en dokumentär om amerikansk rockmusik. Och det var en liten minisnutt med Kiss. Kan det möjligtvis ha varit den här? Ja, det kan ha varit där. Och så var det en halvtimme utan någon som man absolut inte vill se. Ja, typ. Ja, jag såg ju det här första gången långt senare. Det var ju i samband med Salme Oja som gjorde det här. Vad hette det nu? Inte svar direkt. Kvitt eller dubbelt. Kvitt eller dubbelt. Ja. Är du beredd, Salme? Det gäller 24 000 kronor. Ja, det. Varsågod och ta plats i buren. Hör du mig? Ja, det. Låt oss inleda 24 000 kronors frågan i ämnet Kiss med att lyssna lite grann. Det var de söta pojkarna. Vi såg och hörde Kiss framföra låten Come On and Love Me som finns med på LP-skivan Dressed to Kill från 1975. Här spelade de 4 ursprungsmedlemmarna Paul Stanley, Gene Simmons, Ace Frehley och Peter Criss. Delfråga 1. Paul Stanley och Gene Simmons var de 2 som startade Kiss. Paret Stanley Simmons har tidigare spelat tillsammans i 2 andra grupper. Och delfråga 1 är, vad hette dessa 2 grupper? Delfråga 2. Peter Criss satte våren 1972 in en annons i en amerikansk rocktidning. Han sökte jobb som trummis. Annonsen uppmärksammades av Gene och Paul, vilket ledde till att Peter Criss blev gruppens första trummis. I vilken amerikansk rocktidning annonserade Peter? Delfråga 3. Sologitarristen Ace Frehley blev också han Kiss-medlem per annons. Det var i januari 1973. Men en annan gitarrist var snubblande nära att få den platsen. Han avböjde dock, då han inte gillade Kiss utstuderade smink-image. Vem var denne gitarrist? Delfråga 4. En av originalmedlemmarna i Kiss uppträdde en kort tid i början av gruppens karriär i en sminkning som gjorde honom till en helt annan figur än den han senare kom att föreställa. Vem var medlemmen och kan du kort beskriva hur sminkningen såg ut?
Delfråga 5. Gruppen Kiss sätt att skriva sitt namn med S-en utformade som blixtar är välkänt. Vem var det som 1973 utformade denna logotyp? Delfråga 6. I september 1978 gav de 4 Kiss-medlemmarna ut varsin solo-LP. På soloskivorna fanns såväl covers, det vill säga låtar som tidigare lanserats av andra artister, som nyskrivet material. En av de 4 hade på sin solo-LP en nyinspelning av en Kiss-låt som han tidigare inte hade känt sig nöjd med. Och vår fråga lyder: vem var medlemmen och vilken Kiss-låt spelade han in på nytt? Och då frågar jag dig, Salme, har du uppfattat frågan? Ja, det har jag. Minst 5 av de 6 delfrågorna måste vara rätt besvarade. Och så har du dem skriftligt i kuvertet som du kan sprätta nu. Och så har du 60 sekunders betänketid från och med nu. Ja, Salme, 5 av de där 6 frågorna vill vi att du ska besvara rätt. Och då får du dina 24 000 kronor. Du får själv bestämma var du vill börja någonstans. Ja, jag kan börja med 2:an. 2:an, jaha. Ja. Och tidningen, det var Rolling Stone. Vad tar du sen? 3:an tar jag. Den där gitarristen som, ja, inte ville vara med faktiskt. Han hette Bob Kulick. Vad går det till sen? Och sen tar jag 4:an. 4:an, ja. Det var en kille som var sminkad lite annorlunda i början. Det var Paul Stanley. Och han hade en Lone Ranger-mask som typ skämtteckning av en inbrottstjuv. Och sen, är det 5:an du vill ta? Ja, den kan jag ta. Det var Ace Frehley som utformade logon. De där S-en. Och sen, Ja, gå tillbaka till 1:an eller tar du 6:an? jag kan ta 6:an. Ja. Det var Gene Simmons och låten var See You In Your Dreams. Ska vi gå tillbaka till 1:an och till de där Simon Stanley, vet du, var ju med. De spelade tillsammans före Kiss-epoken, tillsammans i 2 andra grupper. Ja, just det. Kan du nämna de Ja, grupperna? det ena var Rainbow och det andra var Wicked Lester. Vet du vad du har gjort nu? Du har vunnit 24 000 kronor. Välkommen ut i buren. Så då satt man ju klistrad, jag tror gick en gång i veckan på helgerna. Ja. Så jag var ju bara jätteliten när det gick. Men vilken turträff att det var i samband med att Heavens on Fire hade slagit stort ungefär. Så att jag visste vilka Kiss var nyfiken. Så det här var ju jättestort Daniel, att se. Ja. Det som är lite coolt i det här, det är att i den här sommarserien som vi har precis avslutat med alla sommarpratar och sådär, så hade vi med David Frenberg. För han sitter i början och förklarar precis hur det kändes. Och då är han så pass listig så att han har lagt in den här signaturvinjetten till Kvitt eller dubbelt. Och så berättar han just om sina erfarenheter. Ja, då är han precis som Daniel. Så. Ja. Och vart du lite småförälskad också då, Daniel?
Ja, nej, jag tyckte det var fantastiskt. De visar ju lite rörliga bilder varje Ja, det var inte avsnitt. Kiss jag menade. Vad pratade du om då? Jag fattar inte jag. Henne. Hon sa... Jaha, nej, jag hade inga sådana tankar. Jag var för liten för att tänka på sånt. Det var tjejer. Nej, jag ville bara ha infon. Jag ville bara ha faktan. Och jag blev nog mer förälskad i Kiss än henne. Hon var bara som en vehicle to Kiss. Alltså hon var ju bara fram till... Ja, det skulle kunna vara vem som helst. Det kunde vara en fet kille på 60 bast som satt där. Det hade inte spelat någon roll. Ja, men... tack ska du ha. Du är väl inte fet, Roger? Du ser rätt bra ut. Ja. Men det jag skulle vilja säga är att jag kommer ihåg ett klipp, och jag tror att det är för Come On and Love Me som de hade med. Jag minns att jag tyckte Peter Criss såg så jävla cool ut när han trummade. Och han var precis lik den kille som jag fick Rock and Roll Over ifrån. Jag hade en kusin utanför Luleå, vad heter det nu? Ronio. En riktig sån här cool kille med moppe och allting. Och han gav mig Rock and Roll Over och sa, det här ska du lyssna på. Så jag fick den här skivan. Den var lite repig, kommer jag ihåg. Och Peter Criss såg precis ut som honom. Och jag antar att de flesta kidsen såg ut så. Långt, svallande hår. Och liksom lite tuff. Så jag kommer ihåg den där bilden av Peter Criss när han trummade. Och det var från Come On and Love Me eller Rock and Roll Over. Och det är ju, de är ju snyggt filmade, de här videorna. Ja, Kiss gjorde ju om den här videon många gånger. Om man kollar på de senare videorna, till exempel Modern Day Delilah, så är det ju som en variant på det. De står på scen och rockar fett och blåser lite eld. Jag har ju kvar alla kvitt eller dubbel på en VHS-kassett någonstans. Ja, men det var ju grejer då. Vänta, nu ska vi se. Jag tar Daniel först här. Visst har du pratat om det här i ditt sommarspecial förra sommaren? Ja, som fortfarande... det har han gjort. Ja, och det ligger ju fortfarande kvar där på YouTube och på en Spotify eller podd. Ja, de är ju ljudpoddar där han pratar om sin kissresa. Ja. Man kan väl göra så att man börjar lyssna på den där sommarpodden och sen kan man ju bara liksom rulla på. Det börjar väl vara några avsnitt om att lägga ihop det är alla ett somrar. antal. Det är ett antal nu faktiskt. Så att det... Jag tänkte fråga Johan, när såg du det här första gången? Ja, men det måste, alltså jag har försökt att gå tillbaka, men det måste ju som sagt ha varit kvitt eller dubbelt som det var första gången. Men jag började ju som sagt vara med och köpa eller byta alltså VHS-kassetter med bootlegs. På den tiden så när det sändes, då bodde jag faktiskt i Hökarängen av alla ställen. Det var ju bra. Och då var det en kille där som hade väldigt mycket kontakter. Jag fick ju tag i fredagen den 13 filmer, oklippta, och det var inte någon jättebra kvalitet. Det var inte Blu-ray om vi säger så. Men han var ju några år äldre än vad jag var, så han hade ju snappat... Bodde han i Hökarängen? Ja. Han undrade det var samma kran som jag hade. Ja, jag kommer fan inte ihåg vad han hette. Ja, han var ju bra många år äldre än vad jag var. För jag bodde ju i Tallkrogen, vet du. Så jag åkte till Hökarängen och hämtade filmer. Ja, det kan nog vara samma kille där. Men jag tror kring 88-89 så fick han reda på, eller han såg väl att jag hade Kiss-t-shirtar på mig, så han frågade om det var intressant. Och ja, men satan, sa jag. Skaffa en lista så... Och då var den faktiskt med på om det var, jag tror det var Tokyo 77. Lite halvdålig kvalitet såklart. Och då var ju de här promovideosarna Come On and Love Me och Rock'n'Roll All Night med på den. Också dålig kvalitet såklart. Men jag tror att det var kvitt eller dubbelt som det var första gången som jag fick se. Och ja, jag kan säga att jag var väldigt förtjust i Salme Oja. Vad var jag då? 11 år. Och tänkte att det där skulle vara en bra flickvän. Doing this roller coaster ride, and I don't mind shaking a million more. And I've seen a million pretty boys with their long curly hair, smiling at me, wishing I could take them home. Maybe I would if you couldn't be there to hold me close.
Ja, hon gillade ju Kiss. Det var ju, allt var ju klart. Nej, men hon var fantastiskt duktig och jag har tittat på avsnitten och med tanke på hur lite information det fanns på den tiden så är det ju ändå imponerande att hon klarade de där frågorna. För även om jag var insatt på den tiden så var det några grejer som jag skulle ha nog inte kunna klara i direktsändning. Samma sak för mig också. Men jag har en annan grej om Commander Lammy. Jag har ju 14 minuter outtake från den här. Ja, men det har jag sett att det finns på... Ja. Och kom inte det ut med det här samtidigt som det här... Jo. Det här drägget som... Ja. Jag har faktiskt tittat igenom de här innan igår tittade på det här. Och då finns det alltså nästan 2 minuter bara på Peter Criss från Commander Lammy som de klipper liksom ut snuttar ur. Och det finns en take bara Paul hela låten. Det finns en annan take på 30 sekunder där Peter spelar trummor. Och sen är det en take 2 på Paul hela låten. Och sen är det 3 takes på hela bandet så står vid scenen. Och det här är totalt 14 minuter. Typiskt B-content som man måste ha för att kunna klippa in det. Var för bokletten? Vad sa du? Nej, det där, man spelade in det där för att kunna klippa. Så att det där fick Bernt lära sig när vi gjorde Varning på stan eller vad det hette som vi spelade in. Men jag misstänker det är B-kameran då? Nej, man spelar in B-content om man har gjort huvudcontent så spelar man in B-content. Men det borde ju finnas fler på den här. Det borde finnas en på Ace och en på Gene också. Ja, det finns det säkert, men det har inte sipprat ut än. Roger, du får väl prata med den som läckte det här till dig. Det är ju jag har dem där på hårddiskarna jag också. Jag har för mig att jag har dem i min Dropbox i en mapp där. Så att alltihopa som kom ner. Men det är lite, jag gjorde ju samma sak, men det var lite kul att titta på det. För vissa delar av de här filmerna känner man igen från videon sen. Men det här är ju liksom en hel låt, bara en kamera på Paul Stanley, liksom hela Commander Lammy. Det finns ju sån här Holy Grail på Commander Lammy, jag vet inte om ni känner till det, men de var ju med på någon tv-show där och spelade några live-grejer, Deuce och Black Diamond 75, nu kommer jag inte ihåg vad den hette. Och ryktet säger att de också spelade i Commander Love Me, att den finns också inspelad, men det är ingen som vet vart den tog vägen. Det är en sån där som de söker med förmodligen har det blivit överspelat som eller så har de här ökända gubbarna har den här fast de sitter och håller på den då. Som de brukar göra. Sånt där brukar alltid sippra ut och så har vi vår gode Orakel som brukar ta fram dem på olika sådana här event och visa lite snuttar och så säger han alltid sen spelar ni inte in någonting med videon med mobilen här nu för nu kommer det något som ni får bara ha i huvudet och tack vare det har vi fått se mycket sådana här häftiga grejer som han brukar bjuda på sina klipp. Var det inte AI en sån grej? Jo, det var en sån grej. Jag kommer ihåg att och det som är fint här i Kiss-kretsarna det är att alla respekterar det. Det sipprade inte ut någonting utav. Sen kom den ut i alla fall efter ett tag. Ja, absolut. Men det var via kommer inte ihåg hela den här stormen kring i-videon? Det kommer det att han skulle kasta och om ingen köpte den ska han elda upp den. Ja, det har ju Trollhättans kommun betalat. Trollhättans kommun har betalat för en visning där. Ja. Det är tufft. Men det är ju tur att kommunpengar går till viktigare saker. Vänta, pojkar. Visst pratar vi om Kurt Gooch nu? Den ursprungliga ägaren till AI. För han hade köpt den för 40 lax. Och då vill han ha en ganska fet summa pengar för den här. Annars skulle han... Jag tror inte han har köpt den där. Den där dök upp i de här Kiss-kretsarna. Precis, videosarna som han ska vårda för Kiss räkning. Men som han började tjäna pengar på. Eller så tog han jobbade väl så han tog väl kopior på. Japp, för att kunna köpa Pepsi och grejer och sånt här. Men samtidigt, det är ändå kul att det finns 14 minuter outtakes från Commander Lammy. Ja, tyvärr kan vi inte visa det för då blir det ajabaja för oss. Men vad sa du Roger, var kan man titta på det då?
Roger. Jag kan I dela din dator? Okej. Jag kan dela mappen till det så kan du titta där i lugn och ro vad du hittar för någonting. Får jag fråga, är det möjligtvis så att ni uppmanar nu till piratkopiering? Nej, det här är att man ska dela med sig åt alla håll och kanter. Och absolut för det, och så länge det inte är officiella saker. Ja. Men... För att det finns en nackdel om man inte gör det. Det är ju det att man kan ju helt plötsligt dö. Ja, så försvinner. Och då försvinner grejerna i samma veva och kommer aldrig till någon till nytta. Nej. Och varför ska det inte göra det? Jag tycker jag håller med Alex att det är för jävligt, som han brukar säga. Men om ni pratar om det här med att saker och ting dör och försvinner. Jag pratade med en representant för SVT för inte så länge sedan. Nu ska vi fram i tiden lite grann till 1980 och det har egentligen inte med det här programmet att göra alls. Men det var ju då som Kiss var i Sverige och de var hemma hos Helene Benno. Jag har nu äntligen fått reda på hur saker och ting hänger ihop med de här jävla banden. Banden, frånsett att, och det vet ju redan, att saker som man inte använde eller som man var klar med, det stekte man. Men nu kommer vi till den värsta delen. Banden var inte ens SVT:s, utan de var så satans dyra så att man hyrde band utav företag. Alltså, jag sa det, förlåt, är du säker på det här? Ja, det var kutym på den här tiden, för banden var så dyra så man köpte dem inte, utan man hyrde dem. Och sen när man var klar med banden och inte behövde dem längre, då lämnade man tillbaka dem. Spolar man tillbaka dem också? Det framgår inte av den här historien, kära Daniel. Ja. Men jag har ju en annan fråga. I de här videorna så är det ju bilder på livepubliken där också. Ja. För att man ska liksom, det ska framstå som att det, och i Come On and Love Me så finns det ju en liten sekvens typ 1:17 in där det står typ en tjej och en kamera framför scen. Och så lite innan då är det hela typ packat med folk. Ja, men det måste ju vara att de har klippt av ena kvällen när de spelar in utan publik. Och så har de missat att klippa bort det där. Ja, men Johan, du hade väl någon förklaring på... alltså det jag har fått fram är ju, om vi går på datum, 14 maj, då hade man rehearsals, alltså att man repar helt enkelt. Ja. Och sen den 15 maj, då filmade man ju de här 2 videosarna. Och då... det är playback, alltså man sjöng inte live. Nej. Men man mimade även till Firehouse och Black Diamond, och vad jag fått reda på så körde man även 100,000 Years, den körde man live. För då körde man då att eldgrejer och såna här saker som är inklippta i de här 2 promovideosarna använde man ifrån det. Men, och även Jeans hår tog tydligen eld i Firehouse. Men de lyckades släcka det, så att det gick ju bra ändå. Så, men var det här den 15 maj? Eller? Den 15 maj. Det är alltså dagen innan. Ja, men har de spelat in där och sen bara fyllt på folk efter? Den 16 spelar de ju konserten. Eller så är det ju liveklipp från den 16. Ja, det tror jag. Jag tror att det måste ju vara. Att man, för det, vi har ju den läckte ju ut, vad var det, en halvtimme från den 16 maj läckte ju ut med den här läckan. Sam Loomis. Ja, precis. Så för den var ju professionellt filmad, eller professionellt, men den var filmad i alla fall. Men vi kan ju även berätta en rolig sak om dräkterna. $1,000 kostade varje dräkt för varje medlem. Och tydligen är det en New York-designer som går under namnet Moonstone som har tillverkat de här dräkterna. Jag vet inte om det är en kvinna eller man. Det är inte designen. Jo. Det är sömmaren. Ja, men som har sytt upp det i alla fall. Ja. Och varje medlem fick 3 uppsättningar. Vilket är lite kul då, för vi har ju historien att Kiss var ju punk, Casablanca var ju punk 75 och Alive räddade, så att säga, bandet och skivbolaget. Om vi lägger ihop det, $1,000 gånger, vad blir det? 3, 6, 9, 12 dräkter. Det är väldigt mycket pengar. Ja. Men det kan man ju ha på kreditkort. Ja. Ja, så då har vi löst det problemet. Ja, men vi kan ju döda en myt till då, eftersom Alive då släpptes i september.
och blev ju en framgång. Men redan i augusti hade man ju bestämt att man skulle ha Bob Ezrin som producent för nästa studioalbum. Ja, men det måste de väl ha. Vi såg ju på videon hur mycket folk det är. Ja, men man måste ju haft lite näsa. Vi har ju hela tiden hört att Alive var ju det som räddade Kiss och Alive räddade Casablanca från att konka. Det låter ju häftigare så. Ja, jag tror inte riktigt det stämmer. Pojkar, hur var det nu med den här plattan Bomb? Ja, men den ska vi inte komma till här nu. Nu är det här vi ska... Vet ni vem som gjorde videorna då? Vem som var regisserade? Nu kan inte jag... Claude... Vad heter han? Borrensvig. Det var väl även han som gjorde Exposed, va? Japp. Borrensvig. Borrensvig. Ja. Men det var väl Common Allow Me han gjorde, Rock'n'Roll Night? Rock'n'Roll All Night gjorde han och Common Love Me är ju samma session så att han har gjort båda två, misstänker jag. Okay. Så att det är det man tror. Men det är inte officiellt krediterat för honom där egentligen? Nej, inte Common and Love Me, men Rock'n'Roll All Night är det. Ja. Och frågan är om de här räknas tillsammans. Ja, eftersom det är en film. Ja, det är ju samma session, så att de skulle ha bytt verkar ju lite långsökt. Eftersom de är ju ganska de är väldigt lika varandra. Så att man skulle byta helt plötsligt låter ju långsökt. Och sen påstår man också samtidigt i det hela att Neil Bogart skulle varit den drivande kraften bakom att skapa en video. Kan det stämma? Han var ju lite, om man har sett den här filmen nu, om den ska... Den har inte jag Spinning Gold. Ja, om den ska vara som han var så skulle inte jag bli förvånad om det är han. För det verkade ju snurra jävligt mycket idéer i gubbens huvud. Fast samtidigt så är det ju egentligen ett vanligt framträdande av Kiss egentligen. Ja. Jo, men att spela in en video. Absolut. Alltså, den biten kunde han väl vara orsak till. Men alltså sen att han skulle ha berättat för grabbarna hur ni ska göra. Nej, det tror jag inte. Det var bara idén. Att han var drivande kraften bakom produktionen. Men han var ju ändå president för Casablanca. Så att... Fast pratade inte vi lite om det här när vi körde livepodden om Dress to Kill? Att vi hade väl en uppfattning, han visste inte vad han höll på med. Nej, han hade inga pengar. När det gäller hårdrock så vet han inte så mycket. Men han vet ju det visuella, för att han kunde ju diskon väldigt bra. Det är ju visuellt. Ja. Så att han har ju marknadsfört Donna Summer och liknande andra artister, väldigt visuella artister, så att han är ju säkert inte fel ute när han säger nu ska vi göra en video, folk ska få se det här. Självklart. Kiss är ju för fan öppet mål. Och de hade ju varit, och så får ni tänka på det också, att innan det här så har de ju varit med i olika tv-program. Där vi har fått se Michael Douglas, ABC, vad heter den sista där? Det är en tredje där som jag missade. Och så att vi har ju fått se, de har fått synas i tv i USA. Så att det har ju blivit en efterfrågan då att tv-stationerna kanske får, men finns det inte mer material? Vi vill visa gubbarna och det är ju yppert tillfälle. Så att det kanske är en kombination utav allt det här, att det visuella kommer, folk får se de här videorna kanske som lite promotion i amerikansk tv. Vi fick ju lite sparsmakat och 15 sekunder eller vad det var. Så att i USA kanske det var lite mer. Sen ska vi inte glömma bort en annan sak, och det är att Europa består av ganska många musikintresserade länder. Och det finns ju två i synnerhet som var väldigt, väldigt på när det gäller musikvideo. Dels var det tysk tv och sen så var det nederländsk tv. De krävde ju musikvideos hela tiden, och det är tack vare de här som vi idag kan titta på väldigt mycket, antingen liveframträdanden eller musikvideor från 70-talet, därför att tyskarna sparade på allt skit som fanns. Och sen nu de här sista åren så har det läckt till folk som är intresserade. Var inte engelsk tv med rätt så mycket också? Eller jo, men de hade ju sina Top of the Pops. Ja, de hade sin Top of the Pops. Ja. Medan det här var ju mera, vad ska jag säga, större produktioner, för att om man tittar på hur Top of the Pops ser ut så här nu i efterhand, så jag kan tycka att det var ganska mjäkiga. Där sitter liksom publiken helt passiva med ryggen till artisterna. Men de var ju tvungna att vakta så att de inte varit nypna i rumpan utan här... Ja, men det var ju den andra killen.
Medan i Tyskland och Nederländerna, de musikprogrammen som de hade där, då är det åka av. Då är det live på riktigt. Ja, Tyskland hade väldigt fina grejer. Men det här är ju inspelat då på, vad heter det stället? Michigan. Jo, det var varför jag nämnde det här. Det var ju för att Kiss turnerade ju inte utanför Europa, eller utanför USA och Kanada under den här tiden. Och det började bli sug efter bandet ifrån EMI Electrorola, ifrån Pi i England, EMI i Sverige. Eftersom inte bandet kom så ville de åtminstone ha något att visa. Men de kom ju de sen. hade ju varit i Kanada 2 gånger 74. Ja, i Kanada var de mycket. Men det är inte Tyskland och det är inte... Nej, men det var ju planerat att Kiss skulle åka till Europa i oktober 75 egentligen. Ja, och sen vet vi varför det inte varit något. Ja. För de skulle spela på Konserthuset nämligen i Stockholm. Mm. Ja, det hade varit häftigt. Tänk vilken bootleg. Ja. Oj. Vilken bootleg. Ja, men nu var det Michigan Palace då. En väldigt anrik men väldigt sliten konsertlokal som man gjorde det här grejen på. Och samtidigt så var ju Finn Costello där, fotografen, och plåtade. Och alla vet ju vilken klassisk bild han tog. Ja. Vet vi det? Live-omslaget. Japp. Han var där och så tog han andra fina bilder där på bandet när de poserar och håller på där. Som Kiss brukar göra. Och sen dagen efter, då spelade de på, vad hette den här anrika arenan? Cobo Hall, ja. Och där, enligt legenden, så spelades ju Alive in där. Sen har ju den legenden spruckit, den ballongen. Och på många sätt att den var inte inspelad där, den var inspelad lite här och där. Jag tror och att i studion. Det är en liten del av en låt som är inspelad 100,000 years tror jag. Inte hela, men... trummorna mest också. Ja, men alltså om man tänker rent live-mässigt så är det väl bara en liten del av 100,000 years. Sen resten är ju från övriga. Nu är det ju så här fiffigt att vi är ju inne i september månad nu. Och i september så kom ju det här lilla livealbumet 1975. Och då är frågan, eftersom Eddie Kramer har suttit enligt egen utsago i 46 dagar och nätter och vaskat gamla band, kanske det dyker upp någonting nu till slut. Något som gör att vi faktiskt får... Han hade väl remasterat och fixat, var det väl 5 gig. Det stämmer ju med det vi har hört, att det var ju 5 gig man spelade in live på. Men hade de inte hittat repetitionstaper också? Ja, absolut. Ja. Så det är inte bara giggen utan det är lite rehearsals och det var någon soundcheck också. Och det betyder ju att ni måste ju ta fram spenderbyxorna på pojkar. Ja, men enligt pappa så skulle det ju vara på en rimlig nivå så att alla kunde ta del av det. Ja, det vill jag se. Frugan och bilarna. Det som är lite roligt att titta på den här live-turnén, det är att när de släpper skivan så har de ju bokat många ställen redan, ganska små ställen. Ja. Så de spelar ju för 2-3 tusen pers. Men då märker de, vi säljer ju ut allting. Så redan i slutet på oktober, då börjar de ju boka större ställen. Precis. Och man ser ju att då helt plötsligt blir det 5-siffriga. De säljer ut 7,000, 9,000, 11,000. Är inte den första typ Indianapolis eller något sånt där? Ja, det kan det vara. Men det är så roligt när man sitter och bläddrar i sådana här statistikböcker och så kollar man. Vi har ju alltid spelat för 2-3 tusen. Oj, utsålt. Och så går det några dagar och spelar man för 10 000 och uppåt liksom. Det är ganska coolt. Ja, det är häftigt. Över en natt lite grann sådär. Ska vi komma till nästa kapitel här nu då? Syftet med videon. Vad tror ni syftet var? Promota bandet och sälja skivor och få folk att komma och köpa en konsertbiljett. Helt enkelt. Var det mest för att promota live och visa hur häftiga de var egentligen? Ja, jo. Men för att man har ju med eld i början
Så är att det ju. visa att det är en maffig eld. Och det är ju från den här 100 000 years säkert som du säger där. Ja. För han står ju precis i de poserna. Ja, Och precis. sen har du eldsprutet i mellanklippet där innan man går från nästa låt till andra för att visa att det är eld. Och de visar ju väldigt häftiga klipp om man räknar på Rock'n'Roll All Night att det är mycket publik. Ja. Då visar man ju där också att det är massvis med folk som förstår redan hur bra det här är. Jo, men så är det. Och det säger ju emot som Daniel säger att de är vana att spela för en viss antal publik. Men där på videon så ser det ut att vara jävla mycket folk. Ja, men alltså det var ju över 12 000 pers Ja. på den där konserten, så att det var ju en av deras första såna här riktiga jättekonserter. Så att det blir ju att du visar ju där i bildspråket att det här är ett jättestort band. Och det har de ju anammat genom hela karriären. Ja. Gene Simmons, i Rio de Janeiro spelar vi för 500 000. Ja, du vet. Jo, men det är väl klassiskt egentligen. Tänk själv om man har spelat för så här mellan 1000 och 3000 pers. Ja. Så helt plötsligt så är det 12 000 pers. Ja. De måste ju liksom fladdra på molnen. Alltså. De måste ju vara så jävla överhypade så det finns inte alltså. Det är ju lite roligt, Bernt, jag ska bara säga snabbt här. Ja. Det är ju lite roligt för den där konserten var ju jättestor. Men sen konserten efter, då är det ju fortfarande inte... Ja, jag vet. Då är det inte så det är liksom ganska bra och så pang rätt upp och så ganska bra och så kommer han live och då börjar du få fler ställen som du spelar på för många pers. Men kan videon ha hjälpt till då? Bernt ville komma in där och säga någonting. Säg Bernt. Jo, det som jag kan tycka är väldigt viktigt, det är att när den svenska publiken fick se de här 2 videorna 77 och de var ju alldeles till sig i trasorna, då hade ju många av dem redan sett Kiss på Gröna Lund. Men det som är intressant är att om vi tittar i backspegeln så är jag helt övertygad om att den amerikanska publiken var lika mycket till sig i trasorna som den svenska. Och det finns säkert ett skäl till varför Alive 2 som kom 77, att om du öppnar mittuppslaget i den, så vart det ju alldeles... Och den promovideon för Alive 2, den är ju superlång. Ja. Den är ju jättelång och riktigt häftig och visar alla de här grejerna som de håller på med. Eld och bomber och rök och allt. Men man trodde ju det var så här hela konserten när man såg dem där. Ja, det trodde man att de träffade kvinnor hela tiden. Ja, och, det var eld och rök hela tiden. Herregud, och det var bomber och jag kommer ihåg när jag berättade för mina kompisar. Ja, det smäller hela tiden. Och han dreglar hela tiden. Hur det nu går tillväga. Men det var ju så man trodde. Och, Ja, men om vi backar till den här tiden när de visar den här 15 sekunders rukten. Ja. Vi var ju helt svältfödda. Media ville ju inte visa någonting med Kiss. Nej. Det spelas ju inte på radion, ingenting liksom. Det var helt dött. Det blir ju vanligare sen på 80-talet, då kommer det. Fast det var ju lite turbulent redan där också, att det Lick It Up var en farlig video. Oj. Och den kommer vi komma till att analysera hur farlig den var egentligen. Ja, jag har massor med info om den. Ja, så att men om vi sammanfattar i allt det här då, den här videon. Det är det att vi kan säga att det var första videon som Kiss spelade in officiella, maj 75, eller hur? Ja. Var det en avgörande milstolpe för den visuella identiteten? Har vi inte redan berört det väldigt mycket? Ja. Jo, men jag tycker nog att det är rätt så avgörande, för att här får vi ju se bandet om du inte har varit på konsert eller någonting. Det skapar ju ett sug. Om du är i den åldern jag var då, 10, då hade det ju varit oj. Det här måste ju vara världens bästa band. Titta hur tuffa de är. Det måste ju vara klart bästa musikerna som funnits någonsin. Ja. Kan man elda på scen, då är man bra musiker. Kom inte fram till det någon gång förut. Det är ju bara att titta när man köpte poster alltså. Alltså då var det ju liksom stillbilder. Ja. Redan där så var det liksom, shit, det här är farligt. Det här måste vara skitbra liksom. Så lyssnar man. Och sen när man ser de här videorna sen, typ i början av 80-talet där, de var ju så jävla elaka alltså. De var ju det alltså. Men tänk och det roliga är ju att fast vi var mycket äldre då redan,
så var man ju fascinerad av det. Ja, ändå. absolut. Så att det här hade ju satt sina spår i oss stackare. Bernt hade ju redan lyxat och sett det här, så det här var ju ingenting för honom. Pojkar, det finns en sak som fascinerar mig lite grann så här i efterhand. Ja. Jag försöker att tänka tillbaka. Föräldrarna som var födda på 30-talet och kanske början på 40-talet som då fick barn, och de här barnen kommer hem med de här otroligt våldsamma New Yorkska nazistgudarna. Vad är det för ord du använder? Våldsamma? Ja, det var ju de skrev ju kärleksgudar. Och... Men de skrev ju det här är inte det som det kommunicerades, och det var inte det man fick höra från föräldrarna, utan det här var nu ska jag säga, mina föräldrar har aldrig sagt någonting sånt. Nej, det har inte mina De har heller. sagt att när jag hade mina nakenbilder med de här nakna tjejerna från Kiss 75 och Kvinnan i spindelnät eller vad det var för någonting. Och de står och krälar och krålar på henne. Och den satt på väggen. Det var inga problem, det var bra. Nej. Och mamma tyckte när de tog av sminket, titta hon ser bra ut. Men är inte dina föräldrar typ finnar också? Eller något sånt? Ja, vad det med saken? Ja, de är ju lite hårdare typer. In i bastun och piska på lite. Det ska jag säga till mamma. Ja, du tillhör de här hårdare typerna. Jo, men alltså, jag kan berätta en sak som hände här för ett tag sedan. Då var min mamma, hon är alltså 85 år, inne i en butik. Och i butiken så spelar de Heavens on Fire, tror jag att det var hon sa. Så när hon går förbi kassan, bara, ni spelar Kiss Heavens on Fire, så går de bara. Så är det någon bakom disken som springer efter, hur fan vet du vad det här är? Ja. Min son är förstörd. Jag har en skadad son. Ja. Men ska vi stänga butiken för den här visionsserien här nu? Så, eller ska vi titta en gång till på videon? Nej, men vänta Marco. Ja. Vi ska vara i Trollhättan. Vi kan inte sitta vi ska här vara i Trollhättan. Nej, vi ska vara i Trollhättan. Där, och där är det videor. Jävlar i och där hoppas vi då att vi ser Johan Wallin kommer vara där. Ja. Jag kommer vara där. Bernt kommer definitivt. Han ska leda quizen. Ja, jag har visst lovat det. Ja, så att, och jag kommer filma och mingla och ha med där och vara påträngande med kameran. Ja. Men vet du vad man sa? Och Roger är osäker, det beror på hur drogerna tar honom ordentligt eller inte. Ja. Men Marco, det händer någonting jättekonstigt här. Vi får se hur det här, för det är fortfarande några timmar kvar. Jag ska leda utfrågningen eller frågorna, quizen. De är osäkra arrangörerna på att jag kommer välja för svåra frågor. Finns det för svåra frågor? Nej, du ska välja svåra frågor. Ja. Det finns så många proffs. Och när det kommer till sådana här Kiss-evenemang så är det bara proffs som kommer. Så välj svåra frågor. Men vad använder Gene Simmons för tandborste? Jag ser ju fram emot Bernts live-reportage från den här... Ja, då ska inte du dit som du ser fram emot. Nej. Kommer du missa det här, Daniel? Ja, men det är för långt bort och det är mitt i kneget och allting. Så att det kommer jag missa. Men jag vill gärna se Bernts reportage. Jag undrar lite grann, hur går tankarna kring det, Bernt? Vad har du tänkt fånga på filmen i Trollhättan? Till att börja med så kommer jag ju vara kraftigt överdoserad. Berusad tror jag du skulle säga. Nej, sån är inte jag. Ja, men han innan så måste han ju vara berusad. Ja. Ska du spela flöjt nykter? Det är ju pinsamt. Ja, flöjten. Glöm inte bort flöjten. Nej, Bernt, kör, få höra. Ja, vi kanske kommer att flöjta. Det är kanske det vi kommer att göra. Men det kommer ju vara som så här att för att få den här rätta känslan så måste jag ju vara otroligt uppspidad. Ja. Och det finns ju bara ett enda sätt som man kan bli uppspidad. Och det är ju... Förlåt? Och flöjta. Vad ska du göra då? Fast bli uppspidad med? Men det är energidryck som gäller. Och så är det Marco Rovinen som säger gör! Vad sa han? Ja, vad gör! Ja, det betyder alltså... Kör! Sån här, ja, precis. Aha. Fast han kommer ju från Finland och där säger man gör. Ja, nej, kör säger man. Finjävel. Och då vet ju jag, eftersom ni som tittar på den här podden, vloggen, har ju sett Exposed med Johan Kjellberg. Så ni vet ju hur det kan bli. Ja. Och tänk om det blir så nu i
Trollhättan. Jaha, du ska gå in i karaktären den här. Det vet vi ju inte. Spelade karaktären. Okay. Och när vi Men du Bernt, kan inte jag skulle vilja säga att du kan inte prata lite med Johan och Roger och kanske till och med Marco så de kommer med lite grann. Det skulle jag vilja se, för Marco brukar ju aldrig vara med på de här grejerna. Nej, men vi har löst det till den här gången. Vi har lärde från Exposed att jag kommer ha en mygga jag också. Ja, bra. Ska vi titta på videon någon gång till eller ska vi bara låta videon köra på här? Ja, men kör den sista. Det är ju bara typ 4 minuter. Ja, vi kör en bonus. Det blir en bra avrundning. Så diskuterar vi lite. Och så kan vi säga lite vad vi ser. Så kan du nämna där kameragubben syns, för det missade jag förra. Ja, vi får titta vad kameragubben är. Det är runt 1,17 tror jag någonstans. Okay. Det är en tjej och en kameragubbe som står där på golvet. Alltså, det är inte bra. Är du säker på det? Ja. Då tittar vi här nu då. Ja, men här... Man ser ju, nu är ju publikbilderna massiv med folk. Ser det här? Ja. Det där känns som innan konserten när de kör de här spotlightsen. Precis. Innan det börjar. Titta, Peter Criss är jättetuff. Ja, kolla så tuff han är. Alla är tuffa här. Tro mig, alla är tuffa. Publiken är tuffa och vi som sitter och tittar, vi är tuffa också. Jag tycker om hans sminkning där, han har ju en tagg mindre än han har senare. På sidan. Men det där är rätt så lagom tycker jag. Ja. Han har ju anpassat sina taggar efter ansiktet och på slutet så lyckades han där i Dalhalla rätta till det lite. Ja, bra. Faktiskt. Oj, vad han lirar med fingrarna. Ja. Aj. Men alltså... Man ser ju, det är en stor arena när de filmar bakifrån alltså. Ja, live-grejen är från stora arenan. Ja. Men det här är ju från Michigan. Och live-grejen är från något helt annat. Kolla, det är ju så jävla mycket folk. Ja. Den där snutten var lite konstigt filmad för att vara Peter Criss. Det är alltid svårt att få trummorna och tajma en video. Om man tittar väldigt noga så är det inte rätt överallt. Nej. Men det är så bra som man tänker inte på det. Ja, det här är så jävla löjligt utan att stå och spela med fingrarna. Men tänk vad mörkt det är på scen egentligen. Det är ju inte mycket ljus. Nej, det fanns inte så mycket körare på den här tiden. Och värre vart det där är bra. Det står ju turnén. Ja, det var ju inte mer ljus på den heller. Nej. Och Destroyer då hade de ju inga frontspottar. Det var allt bakifrån. Det är som att säga Wasp nu för tiden. Han har ju aldrig något ljus fram. Nej, det är för att du inte ska se om han spelar eller sjunger. Ska inte se om han mimar eller hur gammal han är eller vad det nu är. Nej, rätt bra. Kolla vad snyggt det där. Och sen, det finns en annan sak med de här 2 videorna. Det är att på Common Lammy så filmar de från höger sida och Rock'n'Roll Night från vänster sida. Ja. De har flyttat där hade vi ju kameran uppställd på stativ. Ja, så, ja. Nej, jag bommar. Kolla, det är så jävla mycket folk alltså. Ja. Det måste ju vara K-behåll allt det där. Ja, det måste ju vara den 16 maj. Ja. Alltså, oj. Är vi nöjda nu? Har vi fått en härlig dos utav Kiss nu? Absolut. Oh ja. Absolut. Nej, men alltså så här är det ju. Att dels så kommer det ju Trollhättan Kiss. Och sen på söndag klockan 19.30. Jag måste påminna om Bandjournalen för att det känns precis som att... Ja, den söndagen vet jag inte om det kommer någon Bandjournalen. Vi får se. Visst är det spännande? Ingen Ska jag vet. Jobba dygnet runt tycker du hela tiden? Jag har inte sagt. Du är en riktig slavdrivare och ändå ska du vara vänster. Det här ska vi ta upp i debatt. Upp till kamp vi arbetare här. Du får ta det på ett redaktionsmöte, Marco. Jaha, nu börjar han låta som en borgarbracka här också. Du får ta det på. Ja, nu tackar vi allihopa här. Tackar. Så tack för den här kvällen, pojkar. Så syns vi i Trollhättan allihopa, utom Daniel och kanske inte Roger. Men vi hoppas på Roger. Absolut. Ja, du får ta bra med droger så att du har alla balans och du flyger fram nästan. Tyvärr så funkar inte droger. Fan, om du tar en Red Bull så flyger du då. Ja, så kan man ju så också se det.
Ja, Du och din läkare får prata om det. Ja, men vi får se videon, jag och Roger Anders. Vi ska gilla videon, intervjua alla. Då har ni ju satt press på oss att göra en riktigt bra video. Ja, det är klart. Annars blir vi väldigt besvikna. En riktig så här Monsters of Rock-reportage där. Ja. Alla ska vara med. Ja, jag är inte direkt orolig för Bernt. Han är ju en klippa på de där jävla... Nej, jag vet inte. Bernt kommer vara lite hypad för han ska ju leda tävling och allt det här. Du vet det där. Du tänker att det blir hybris. Ja, han blir lite lös i magen och allt det här. Oj. Får någon annan ta över. Så att jag måste nog se till att han får 2 gin i kroppen. Ja, men tänk om du kunde slänga en mick till Johan och så fick han prata med några också. Men jag kommer fånga Johan. Han kom, för att Bernt kommer ju vara upptagen. Nej, det går nej, det men inte. allvarligt, alla på Trollhättan, hoppas att det är så många som möjligt kommer och kom gärna fram och prata. Ja. Var inte blyg. Annars får jag ta micken och gå och prata. Det går bra. Ja, det går också. Absolut. Det löser vi. Jag ordnar alltihop av Daniel. Så du behöver inte vara men det låter bra. Jag är lite orolig för Bernt där, som han ska leda quiz och han blir ju lite orolig. Det är lite lös i magen. Det kommer att gå bra. Jag tror du ska vara mer orolig för en annan sak, Marco. Det är när jag har lämnat ut rumsnumret på vårt hotell. Då ska du bli orolig. Johan, har du en extra säng i ditt rum? Ja, det kan vi ordna. Absolut, bra. Inga problem. Så går jag till på portieren och säger att han har gruppisar där uppe. Ja, det får stoppa honom. Det tackar vi för oss. Ha det så bra. Och syns vi där vi syns. Helst inte i hotellrummet med gruppisarna. Det vet du inte. Uff. Ha det så bra. Hej. Hej.